Hej, mitt namn är Nia Lindvall. Och jag heter Tuva Göransson. Vi driver UF-företaget Bags for All UF. Vår affärsidé är att sälja miljövänliga tygkassar med ett print på som målas av Ebbe. Han har en funktionsversion i form av Downs syndrom. Vi vill uppnå ett hållbart företag då miljön är en viktig och stor grej i världen just nu. Vi bidrar till detta genom att våra kassar är gjorda av 100% återvunnet bomull. Vi vill även stötta barn och ungdomar med olika funktionsvariationer. Och detta gör vi genom att vi har bestämt oss för att skänka 20% till organisationen Min Stora Dag. Och det är en organisation som uppfyller önskningar för barn och ungdomar som är allvarligt sjuka eller har någon form av funktionsvariation. Och detta är våran framtagna produkt då. Och våran kassa är till för alla människor, alla tillfälligheter och har betydelsen för allas lika värde. Vi har idag sålt 228 kassar, vilket är över förväntan. Vi tror att det har gått så här pass bra med tanke på att vi båda har ett stort nätverk av köpare i vår omgivning. Men också på grund av att vi har valt att samarbeta med en salong vid namn Saxen och ICA Nära i Strömsensbruk. Där har vi dem för försäljning då. Vi har även varit aktiva på Facebook och Instagram, vilket har gett oss väldigt bra spridning. Så egentligen har vi inte stött på några större problem, men vi såg detta som en bra erfarenhet och även att vi såg chansen till att få höra lite nya tankar och idéer kring hur vi hade kunnat vidareutveckla vårt företag. Tack så mycket! Tack!